Ögonstyrning gör det möjligt att styra datorn med hjälp av ögonrörelser. Under datorskärmen sitter en enhet som registrerar var du tittar genom att studsa infrarött ljus i dina ögon. På skärmen finns en panel med ikoner för olika funktioner, bland annat enkelklick, dubbelklick och tangentbord. Till exempel dubbelklickar du genom att först vila blicken på denna ikon. Sen tittar du på Google Chrome för att dubbelklicka där. Hjälpmedlet zoomar in för att det ska bli lättare att pricka rätt på små klickytor. Här ska användaren välja en ny plats på bio. Då tittar hon först på enkelklick-ikonen, sen på sittplatsen hon vill välja. När hjälpmedlet zoomar har hon en chans att parera med blicken för att pricka exakt rätt stol. Så man tar sig fram på nätet utan att använda något annat än ögonrörelser. Man kan exempelvis se på film. För att skriva väljer användaren tangentbordsikonen i panelen. Sen vilar hon helt enkelt blicken på olika bokstäver för att skriva. Hon enkelklickar på sökförslaget. Klickar på filmen hon vill se. Och drar igång fullskärmsläget. Vad vore väl livet utan kattfilmer på YouTube? Det finns även stöd för att dra och släppa. Då tittar man först på platsen man vill dra ifrån och sedan platsen man vill dra till.